Hallå och välkomna till dagens avsnitt av Dalstorp. Och det har gått bra i Allsvenskan säsong 2. Eller säsong 2 i Allsvenskan, andra säsongen säger man väl kanske. Och vi har bara förlorat en match. Det började väldigt bra, men sen har det gått lite sakta neråt. Lite som när jag köper blommor, det börjar jättebra, men sen sakta men säkert så vissnar de och sen till slut. Vi ska inte dö. Jo, någon gång, men jag kommer visa highlightsen nu och sen hoppar vi in i två matcher. En mot, som ni ser framför, Sirius och även Göteborg på västkusten. Let's go! Och jag brukar säga att om det är någonting jag tycker mer om än mjukglass, då är det att slå Örgryte. Exakt. 2-0 på hemmaplan. Sundin satte 2-0 målet och som ni kommer se framför, det uppspelade jättebra. Caetano på 8,6, backen på 8,1 och Cissé på högerbacken med 8,4. Det var jättekul att se. Boy Grey spelade också jättebra i målet. Per Christian och Ongamo. Det var en dominant insats. Örgryte hade ingenting att säga till om. Och i nästkommande match så mötte vi Malmö. Och det skulle vara första riktiga skalpen för den här säsongen. Och Höjlund som var tillbaka i startelvan då Per Christian vikarierade på vänsterbacken. Satte ett sånt där patenterat Höjlund-mål när han bara kryllar upp den i krysset, eller knorrar upp den i krysset utanför boxen. 1,26 i XG, vi var absolut det bästa laget. Caetano backen igen, jättefin. Per Christian på vänsterbacken, han kan spela vänsterback också, det är inte illa kan jag säga. Sedan hade vi stora problem i stora delar av matchen mot, jag tänkte säga West Ham, men det var bara för att jag såg Martin Samuelsson som är en gammal West Ham-talang. De tog ledning med 1-0 via just Samuelsson. Ongarmo kvitterade. De tog ledningen igen. Borup kommer från Skorup, Sturup. Björnsson dock, Ongarmo och vi gjorde 2-2. Det var orättvist. Vi skulle inte fått med oss ett poäng, men jag kommer ta det, absolut. Vi höjde oss lite, som ni ser på XG-grafen till höger. Så Djurgården var bättre under hela matchen i stort sett. Vi hade knappt ett skott på mål under första halvlek. Men vi vaknade till i andra och lyckades få med oss en poäng från huvudstaden. Och jag är lite besviken över resultatet hemma mot Halmstad. Vi tog ledningen med 1-0, var jättebra första halvlek. Tappade i andra som vi har gjort så många gånger. Halmstad kom in i matchen igen och den förre Kalmar FF-spelaren Al Holmström gjorde 1-1. Statsmässigt kanske vi var lite bättre, men vi tappade jättemycket i andra halvlek. Och ja, jag är besviken, men poäng är poäng. Och vi avslutar den här perioden mot ett av de lagen som vi alltid har svårast mot, verkar det som. Och det är Norrköping som hade 2 skott på mål och gjorde 1 mål. Salilovic gjorde ett drömmål och de fick en utvisning i 59e minuten. Men jag tror inte vi hade ett enda läge efter att de fick ett rött kort. Så att det var en dålig match, men det är bara att bita ihop och ta nya tag. Och det är ju lite det som de ser. Alltså, vi ligger trea. Hallå, ge oss en applåd. Dalstorp till Europa igen kanske, men vi har ju börjat vackla lite. Vi har inte vunnit på 3 matcher. Men med det sagt så tycker jag ändå att vi kan vara mer än nöjda med starten på vår säsong. 3 vinster, 2 har vi gjort och bara en förlust. 5 i målskillnad. Vi har näst bäst målskillnad i hela ligan. Det är helt fantastiskt och jag tänker bara att vi kommer hoppa in i första matchen som är mot Sirius på hemmaplan. Som ni ser, Sirius ligger på en 12:e plats, så att det är en match vi borde vinna. Vi kan bara ta en snabb titt vilka det är som har presterat bäst. Jag tycker att det kan vara lite intressant att se så att ni lite får en feeling över våra bästa spelare. Caetano, El Capitano, El Caetano. 6 matcher, 7,67 betyg. Helt underbart. Tyvärr har han utköpsklausul på 1,1 miljon. Ingen är intresserad av honom ens längre, så jag hoppas att vi eventuellt ska kunna ge honom ett nytt kontrakt som inte har, det kommer ha en utköpsklausul, men vi höjer den i alla fall till 4,5 miljoner. Går han med på det? Ja, det gör. Vi kan öka den till 5,5, föreslår de. Nej, det gick han inte med på, men 4,5, det höjer i alla fall lite. Och sen kan ni också se Mordiop, fantastisk. Alassane Cissé, den här snubben, också en utköpsklausul på 3,5 miljon. Jag är jätteledsen över det. 7,5 i betyg på 3 matcher. Han har varit en revelation på högerbacken. Och jag tror att han kommer kunna... Jag är lite rädd hur bra han kan bli faktiskt. Sen tycker jag Ongarmo ska ju såklart nämnas. 4 mål, 1 assist på 6 matcher. 7,43 i betyg. Han har en friköpsklausul han också på 5,25. Det är de här spelarna som kan ryka när som helst. Backen har också varit
fantastisk. 7,32 kanske inte lika liksom övertygande. 21 miljoner har en utköpsklausul. Kommer någon att köpa honom för det? Hade varit fine med det, för då är det ändå lite pengar. Men vi kör match mot Sirius nu. Förhoppningsvis vinner vi. Håller tummarna. Hoppas jag ni alla gör. Vi har ju lite skador på nyckelpositioner, vilket gör att Glavak kommer spela högerback och Cissé kommer spela vänsterback. Och Leonardo Enrique lite skadad fortfarande, samt att Höjlund är avstängd eller skadad tror jag. Så att Per Christian kommer behöva spela bollvinnande mittfältare. Rosengren kommer in och Almatari, för att Philip Ambrose är också skadad. Han och Garmo Diop Sundin, förhoppningsvis är de tillräckligt med de här gröna connectionsen, att de är tillräckligt för att vinna, göra så att vi vinner matchen. Sirius, inte ett jättebra lag. Hoppas att vi ska kunna och jag hoppas att vi ska kunna få med oss 3 poäng. Det hade varit ett skönt sätt att studsa tillbaka, få en lite mindre bra form. Och för att det som är riktigt, riktigt farligt på Football Manager är att börjar du komma in i lite smådålig form, så kan det gå ganska snabbt neråt och moralen börjar brista. Och ja, vi kommer ju hålla koll på det, och eventuellt om det skulle behövas går vi tillbaka till vår 4-2-4 som funkade så bra när vi var nyare i ligan och i Superettan. Vi har spelarna, skulle jag säga, för att kunna gå tillbaka till det om vi behöver i en situation. Men det är vi som har läget och förhoppningsvis första läget. Glavak har en fin högerfot. Kan han hitta in till någon? Almatari, Glavak, Diop. Och jag tror det gick in. Och det är straff. Det är straff. Domarna blåst. Och vem är det? Jag tror det är Mordiop som går fram och tar den. Nej, det är Cissé, vänsterbacken för dagen. Han bombar in den. 1-0, första målet för Dalstorp. Och jag trodde inte att han skulle ta straffen. Vad har han i straffsparkar? 9, men han dunkar in den. Alltså, Cissé, det är en riktig favorit. Och jag vet fint, vi dominerar matchen, förhoppningsvis kan vi hitta 2-0 innan paus, för att vi har en tendens att slänga bort matcher i andra halvlek. Och det vill jag inte se. Okej, back in business, 42 minuten, vi har bollen igen, Caetano bara rusar upp i planen. Backen och Caetano har börjat jättebra i den här matchen och det är alltid ett gott tecken. Almatari backen, och vi är så composed, vi har inga problem att spela bollen lite så här. Vi kommer inte bli av med den, jag är ganska säker i alla fall. Per Christian, Almatari, Rosengren, Diop, Cissé, Sundin, Zetten och Alexander Sundin gör sitt 4:e mål för säsongen. Och den här grabben är ju ung, och får han igång självförtroende tror jag att han kan ösa in mål den här säsongen. Cissé kanon där ute på vänsterbacken med sin starkare högerfot. Lite Järsenhålls-eskt, om ni minns vår gamla lagkapten på vänsterbacken. Och vi leder med 2-0. Det har varit en otroligt bekväm match. Och jag vill inte jinxa det, men vi ligger etta just nu i Allsvenskan. Sundin! Sirius med en lång boll till Bredal som nickar utanför. Caetano, Ongamo, Sundin trodde jag skulle vara först på den. Men det är lite väl ju brant och Sirius skulle mycket väl kunna skapa någonting här. Men det gör de inte, Sundin är fri. Sundin försöker chippa den över målvakten. Lyckas inte riktigt, men det är ett positivt tecken att vi fortsätter skapa lägen i andra halvlek. Ongamo på volley får utanför straffområdet. Man ser inte alltid det på FM, men det så sexigt ut. Hela liksom situationen, hur den bara boxade sig ut och han drog på hela volley. Men jag tänker faktiskt inte röra någonting. Jag tänker bara låta matchen, eller förresten, det kan vara ett klokt beslut att låta rotera lite spelare. Bara för att ha lite piggare ben längre fram i säsongen. Så Sundin och Ongamo kommer få gå ut. Jag kommer sätta in Kouakou för att han gnäller för att han har för lite speltid. Han är en pain in där, så jag råkade sätta in Noel Hansson som striker. Jag orkar inte byta. Det får vara det. Han kanske är ett mål, vem vet. Vi har en frispark i alla fall. Vem är det som kommer ta den? Kouakou kom in från bänken. Det är första touchen han har på bollen mot sitt gamla lag. Men målvakten räddar. Cissé med hörnan. Hansson som spelar striker nu. Offensiv spelande forward. Nej, han är djupt liggande forward, så att kanske att det är inte helt fel. Men vi går ju solklart mot en seger. Kouakou kom in och var pigg. Han kom in och var pigg. Jag är jäkligt nöjd med vad jag rabbar i den här matchen. Och ja, jag ser ingenting annat än att vi skippar till Göteborgsmatchen och förhoppningsvis kan ta andra vinsten i det här avsnittet.
Och vad glad jag blir av denna nyheten. Vi har lyckats förlänga med Adrian Backen och fått bort hans friköpsklausul. Så nu, om någon vill komma och värva honom så måste de gå igenom mig. Kan inte liksom bara betala de här 23 miljoner eller vad det var. Och det finns intresse, det kanske försvann nu. Men han har varit jagad av Los Angeles. Så att jag är så glad att han har skrivit på nytt kontrakt. Ovärderlig för vårt lag. Laguppställningen kommer vara relativt oförändrad. Leonardo och Enrique kommer in på vänsterbacken igen. Cissé ut på högerbacken och Höjlund in då Per Christian är avstängd inför den här matchen. Och ja, det är ingenting mer än det tror jag inte. Utan jag måste in med en till fostrad på bänken. Så jag kommer sätta in Almqvist där och så kör vi. Helt, nej, en till. Noel Hansson istället för Anderson. Och så kör vi, nu kör vi helt enkelt. Som sagt, oförändrat i stort sett än bara det jag måste ändra egentligen. Så att jag hoppas att vi ska kunna ge Göteborg en bra match. Det är ju ett lag som på pappret säkert har mycket bättre spelare än oss. Kollar man på Oskar Willensson, inte så bra. Om vi jämför honom med Sundin, om vi jämför honom med Alexander Sundin, så skulle jag inte säga att det är så stor skillnad på dem. Och det är mina damer och herrar. Det är ett styrkebesked från oss. Ja, det är Göteborg som har en frispark. Den nickas bort av ingen mindre av Caetano, vem annars. Strannegård för detta AIK-talangen ute på högerkanten. Vi har varit det bättre laget. Så att det hade varit jättetråkigt om Göteborg gör mål. Men det är bra läst av oss Diop i de här situationerna. Han kommer hitta Sundin. Han kommer hitta Sundin. Alexander Sundin. Wilhelmsson, vem är du Wilhelmsson? Vem är du? För vi är Alexander Sundin. För vi är Alexander Sundin. Det är ingen bra ramsade heller. Men det var inte så dålig som jag kanske brukar. Det är ett sånt avslut. Det påminner lite om när jag spelade fotboll. Lite. Den enda skillnaden var att det där får faktiskt ett bra avslut. Göteborg igen. På offensiv planhalva. Den nicken skulle de ha gjort någonting bättre på. Men Borgrej. Skicka den bara. Och Strannegård är lite överallt. Spelar Strannegård. Det kanske inte är den Strannegården som jag tänker på. Just nu spelar han defensiv mitt. Och jag vet inte om han gör det så jättebra nu. För att vi lyckas komma igenom det igen. Matari, Sundin, Ongamo, Cissé. Matari, Sundin. Och det är tyvärr offside. Annars är det ett grymt mål från vår unge svensk som tyvärr bara är på lån. Men det är ganska solklar offside i slutändan. Jag kan, statsmässigt så har Göteborg kommit in lite mer i matchen. Och vilket gör mig lite orolig att det här läget kommer gå till dem. De har tagit över lite de senaste minuterna med Caetano. Alltså, den grabben. Caetano, backen, Boygru. Vad han nu heter, målvakten. Leonardo, Enrique, Diop. Kom igen då. Enrique, Caetano, Rosengren, Diop. Det här är så fint spel. Sundin är fri igen och Sundin gör 2-0 i 37:e minuten och tysta hela Göteborg. Och det är alltså, erkänn nu. Det är fint spelat alltså. Det är riktigt. Där kommer Leonardo och Enrique på vänsterback och gör sista. Jag tycker det är helt fantastiskt vad... Okej. Enrique är skadad. Han har haft skadebekymmer sedan han kom till oss. Tyvärr. Och det gör mig ledsen. Cissé kommer gå ut på vänsterbacken och in med Glavak. Det är inte hela världen för både Cissé och Glavak brukar spela väldigt bra. Men Strannegård nu med hörna och Villar. Bernardo Villar. Jag tog ett direkt efter att vår brasilianska ytterback blir skadad och utbytt. Och... Hallå! Vad håller vi på med? Två... Ja, det var ju tråkigt. De gör två nickmål typ på 2 minuter. Och det var allt det bra spelet bortblåst på 2 minuter och 2 fasta situationer. Jättekul. Och här kommer Göteborg igen, Bengtsson. Jag vet faktiskt in. Nu är en hörna till oss. Cissé, då ska vi svara. Matari nicka över. Jag är så besviken nu, jag är så besviken så jag kan inte ens beskriva hur besviken jag faktiskt är. Cissé bara kastar botten. Ongamo då, Cissé,
Rosengren, Glavak har inte kommit in. Det var bra. Sundin för sitt hattrick och Sundin chippar över. Och det är kvitterat. Alexander Sundin slår till med ett hattrick på västkusten. Och de tillresta Dalstrup-supportrarna goes wild. Jag är mer nu på bortamatcherna än vad vi brukade ha på hemmamatcherna när vi låg i de lägre divisionerna och Sundin. Det är ett genombrott på gång. Det är ett genombrott på gång. Matari, Glavak. Ska vi ta ledningen igen? Det här är en galen match. Diop, Almatari, Höjlund. Den har vi då. Backen, Böjgru. Boygry. Rosengren, eller Almatari, och vilken boll av Diop. Alltså Sundin, han är så nära på att göra sitt fjärde i matchen. Ongamo har varit så där, men vi har inte jättemycket att sätta in sig. Låter dem bara spela på de som spelar helt enkelt. Glavak, vi gör sig på nu. Almatari, alltså Diop är... He's a freak. Sundin, jag tror den slog in till Diop. Och istället så är jag orolig att det här kommer vara långboll som kommer skarvas vidare. Missas av två mittbackar. Och Wilhelmsson chippar i ribban eller stolpen eller kryssribban eller vad. Men det var katastrof av mittbackarna. Det har inte till vanligheten. Kajtan har väl inte varit så jättebra, men jag tänker inte sätta in Noel Hansson. Så desperata är vi inte. Ett offensivt inkast nickas bort. Almatari vinden då, det gör han. Glavak, Höjlund, backen. Jag vet inte ens var den här highlighten kommer gå. De vinner tillbaka den. Det var det sista jag ville se. De skickar upp den till Demir som vi faktiskt har varit nära på att värva. Caetano kommer fram och bryter den. Kanon Sundin, jag kan knappt kommentera längre. Sundin, in till ingen. 72 minuten, CC, börjar svettas nu. Höjlund, Ongamo, skjut utanför. Kom igen grabbar, jag vill ha segern. Eskelinen. Nu kommer Göteborg. Demir, Glusch, och Strannegård. Det där kan vara årets miss av Glusch. Caetano, Rosengren, alltså det är highlight efter highlight. Vi verkar inte vara så jätteintresserade av att försvara något av lagen. Och Göteborg vinner ganska enkelt. Tillbaka den, Eskelinen, lång boll, har vi den? Caetano har den, Ongamo, Diop. Jag blir alltid lite extra exalterad när Diop har bollen. Rosengren, men kanonboll! Snälla, var inte offside, det är offside. Oh, Sundin chippar över målvakten för sitt fjärde mål, men det blir bortdömt för offside. Det är 80 minuten, det har lugnat ner sig lite, men det här kan vara en av de sjukaste matcherna på länge. Och vi fortsätter ösa på Rosengren, det här kan lika gärna vara Göteborg som kontra och gör mål. Backen, Caetano, Rosengren, Ongamo, ut till Glavak. Almatari! Och det är en kanonräddning av deras målvakt. Och det hänger ett vinstmål åt något av lagen i luften. Den hörnan nickas här bort. Oh, vad är det som händer? Vad är det för match? Det är 92 minuten. Göteborg har bollen. Bengtsson, Demir, Saidi. Är det dags för ett tragiskt hjärtekross för Dalstorp? Borta på västkusten. Det är inte så jättelång väg tillbaka till Dalstorp. Men vi får tillbaka den. Sundin kommer vi för sitt fjärde. Och Eskelinen tar den i 92 minuter. Jag tror han hade kunnat ha 6 mål i den här matchen. Med det rätta flytet. Cissé nickas bort av hans hörna. Och Glusicakak. Saidi, nu kommer Göteborg istället. Nu här kommer Göteborg. Saidi Höjlund tar en taktisk frispark. Och det är väl det, tror jag. Glavak nickar bort den. Har vi ett läge till? Rosengren, Sundin, Diop! Diop ute på kanten, hittar inte någon, Cissé! Det är kanske ett läge, nej, det är inget läge. Och vilken andra match alltså. Och jag tar 3-3 borta mot Götlaborg. Även om vi hade lägen att vinna den, så är jag oerhört nöjd med vår insats. Och vi avslutar avsnitt 2 på säsong 9 med Dalstorp IF som ligaledare. Med en match mer spelad. Men oavsett, vi leder allsvenskan. Tack för att du har tittat på det här avsnittet. Hoppas du har tyckt om det. Ge den like, kommentar och prenumerera på kanalen om du inte har gjort det. Så hörs vi väldigt, väldigt snart igen. Tack för mig.